Omslaget till tidningen Spindelmannen nummer 12, 1989 visar den väggklättrande hjälten i en av sina mer vardagliga miljöer, svingandes i sitt nät bland stadens skyskrapor. Inte så tokigt alls, även om bilden i sig inte säger så mycket om innehållet i tidningen. Det gör däremot den lustigt utklädda Spindelmannen-ikonen på framsidans ena hörn. Rubriken på omslagets nederkant säger oss nästan ännu mer. Den första episoden i detta nummer är skriven av Peter David med Mark Beecham och Pat Redding som tecknare. Detta är ett kapitel som får sägas vara starkt kryddat av jul. Peter Parker har inför denna jul inte varit särskilt förutseende. Faktum är att han inte ens riktigt vet var eller med vem han ska fira jul i år. Han försöker att försiktigt fråga sig fram, men olika omständigheter gör att frågan inte riktigt kommer fram till sin respektive mottagare. Möjligen blir det inte mer än lite ölmys med den trogna Spindelmannen-dräkten för Peter Parker. En annan sak som inträffar är att Parkers tjusiga granne Bambi får oinbjudet besök av jultomten, eller kanske snarare en inbrottstjuv med tomtedräkt. Detta kan ju sluta riktigt illa om inte Spindelmannen griper in. Detta är en liten fin och varm berättelse. Det handlar mycket om ensamhet och ganska enkla missförstånd. Många av Parkers nära och kära får också utrymme att interagera med honom och de är här tämligen naturliga och mänskliga i sitt agerande. Peter Parkers motvilja mot att vara till besvär gestaltas också väldigt fint här i manuset. Bilderna är dock inte lika varma. De flesta rutorna är ganska stela i sitt innehåll. Ofta står figurerna, framförallt de unga kvinnorna i berättelsen, i ganska så märkliga poser. Beecham är i stilen för mycket en modelltecknare för att det ska se riktigt bra ut i det här sammanhanget. Resultatet är alltså långt ifrån perfekt. I tidningens andra episod så blir Peter Parker i sin civila roll en hjälte i mycket högre grad än han nog önskar. Det sker då han tvingas att hastigt och oväntat gripa in när tre ligister ofredar en kvinna på en allmän tvättinrättning. Detta gör Parker förvisso snabbt och effektivt, men det leder också till ett besvärligt efterspel. Och det är detta som utgör själva storyn. Ett litet medborgargarde skapas på inspiration av Peter Parkers gärning. Den lånar till och med hans namn. Några som stör sig på detta är ligisterna, som väljer att på olika sätt trakassera Parker. Inte ens när Parker tuffar till sig lite och läxar upp ligisterna som Spindelmannen så går det rätt för honom. Detta är tydligen en tuff nöt att knäcka. Det är Bob McLeod som har tecknat denna episod och episoden är författad av Bill Mantlo. Bilderna håller från början till slut gedigen Marvel-standard, men jag tycker att det är manuset som är berättelsens verkliga styrka. Ännu en story där saker går åt skogen för Peter Parker, hur mycket han än försöker att göra rätt. Men detta är här gjort och skrivet på ett rimligt sätt. Riktigt bra faktiskt. Utrymmet som Marvel-klubben har i detta sista nummer för året är två sidor som beskriver vad som kommer att dyka upp i de aktuella Marvel-tidningarna under nästa år, 1990. Det kommer en del minnen av vad jag läste på den tiden genom att ögna igenom de här korta paragraferna. En trevlig känsla. Spindelmannen nummer 12, 1989, är inget spektakulärt nummer, men med väldigt mycket Spindelmannen-känsla ändå. Det handlar om människor och deras problem, framförallt Peter Parkers problem och dilemman. Vad vore väl denna serie utan dem? Dessutom lite julstämning i tidningen också. Inte så fy skam, må jag säga.